All right. Tyst. Det har gått ungefär 3 veckor nu på diet för mig. Och jag har tappat ungefär 3,5 kilo. Vilket är rätt så mycket med tanke på att jag började på ungefär 80 eller 81 kilon. Jag kommer använda lite runda siffror nu för att allting ska göra sens. Men vi säger att jag började på 80 kilon. Och tanken är att man ska inte tappa mer än 10% av sin kroppsvikt i veckan. Jag har tappat mer än det. Jag har tappat, som jag sa innan, 3,5 kilon på 3 veckor. Så att det är lite över 1 kilo i veckan. När jag egentligen inte ska tappa mer än 0,8 kilon i veckan. Men det har varit nödvändigt för jag behöver komma i form. Och jag har tidspress för att jag har faktiskt en tävling. I alla fall, det är dags för en påfyllning. Och det kommer i samband med att jag faktiskt har gjort väldigt mycket resultat väldigt snabbt. Och det är inte bara det att vågen har droppat, utan jag ser, eller jag tror att alla kan se, en väldigt tydlig skillnad på min kropp. Vad som har hänt på bara 3 veckor. Så, jag vaknade upp och jag var platt som en jäkla pannkaka alltså. Och för er som inte vet vad det innebär, så innebär det att musklerna har tappat sin bubblighet, sitt tryck, och de bara ser mindre ut. Och man kommer behöva vara platt vissa delar av en diet för att komma i form, så är det bara. Men det är lite för tidigt för mig att vara platt. Och dessutom i samma, alltså att jag blivit platt, men att jag dessutom har bränt en massa fett på vägen och kommit i mycket bättre form. Och att jag gjort det rätt så snabbt, rättfärdigar faktiskt en påfyllning. Och det är också i kombination med att man vill hålla ämnesomsättningen igång och så vidare. Så jag tänker att jag kan förklara lite grann hur en påfyllning fungerar. För att det är någonting som jag inte själv förstod första gångerna som jag dietade. Sen så var jag väldigt basic. Första gången jag dietade så gjorde jag en hel diet på ett halvår. Egentligen bara baserat på en 5 minuters video när en söt asiatisk tjej förklarade vad ett kaloriunderskott var. Så er som sitter där och vill hitta mer information kring hur man gör och inte gör någonting. För att ni vill hitta det optimala. Jag gjorde min första diet där jag tappade 18 kilo på ett halvår. Baserat på en 5 minuters video med en söt asiatisk tjej. Just putting it out there. I alla fall. Så här fungerar det. Vi lagrar kalorier, energi på olika ställen i kroppen. Vi lagrar det som muskler, protein, det vill vi ha kvar. Vi lagrar det som fett, det vill vi ha bort. Vi lagrar det som glykogen, alltså energi i musklerna. Vattenvikt, basically, fast i musklerna är där vi vill ha det. Sen lagrar vi lite grann i levern också, men det är så lite och vi behöver inte gå in på det för det ändrar egentligen ingenting. Så är det, när vi deffar och vi går ner i vikt, så bränner vi inte bara kalorier från en plats. Utan vi kommer bränna kalorier från olika ställen. Man kan se lite grann som glykogenet i musklerna som en reserv. Som ett skydd för musklerna. Så att så länge vi har fylliga muskler så kommer vi inte bränna muskler. Eller hur? Sen betyder det inte att man behöver få panik för att man blir platt. Och tänka att nu bränner jag muskler, för det är inte så heller. Men man kan se det lite grann som ett skydd. Så att man kan se att musklerna är relativt säkrade. Så länge som man inte är platt. Sen behöver man bli platt, det är det jag har sagt flera gånger nu, men i alla fall. Över tiden när vi dietar så bränner vi både fett och glykogen i musklerna samtidigt. Okej? Okay? Proportionen mellan hur mycket bränner man av vad och så vidare, genetiskt, väldigt individuellt. Och även hur smart man dietar. Men vi behöver inte gå in så djupt på det, utan vi ser bara att det är individuellt både och ner över tiden. Idén då är att när vi har gått en viss tid på diet och vi börjar tappa glykogen i musklerna, alltså vi håller inte lika mycket glykogen i musklerna. Dessutom så är vi hungriga som fan, eller hur? Och vi har tappat en del vikt. Och vi inser att det är dags för en liten påfyllning nu, både för mental lättnad. Men också för att hålla ämnesomsättningen igång och för den här stora fördelen som jag är på väg att komma till nu. Så säger vi, någon har dietat på 2,5 tusen kalorier. Och den personen bränner 3000 kalorier om dagen. Så det har varit 500 kalorier underskott då. Den här personen kan ju öka kaloriintaget till 3000 kalorier då. Utan att gå upp någonting i vikt. Så personen kommer liksom inte gå upp någonting i vikt på 3000 kalorier. Och då håller man samma. Och då kan man tänka att det är en bra startpunkt. Ja, men det är kanske dit man ska höja då. För att om man höjer dit så kommer man inte gå upp någonting i vikt. Man kommer inte lägga på sig något fett på kroppen. Och det är good, man kan höja dit. Men det intressanta nu är att över tiden som man har dietat så har man ju bränt glykogen i musklerna också.
Så konceptet är att vi kan faktiskt äta ännu mer kalorier än vad vi bränner. För att om vi äter dem från kolhydrater så kommer de åka in i musklerna. Så vi kommer lagra energi för att vi äter på ett kaloriöverskott på den här dagen. Men de kommer åka in i musklerna där vi vill ha dem och inte lagras som fett. För att musklerna ligger på ett glykogenunderskott. Det ordet tittar jag precis på, men jag antar att det gör sens. Så, hur vet man hur mycket man kan fylla på med? Först och främst, det vet vi inte. Så att det är någonstans är liksom, man får göra en gissning så bra som möjligt baserat på det man vet. Och om man har en coach med lite erfarenhet så kommer han ha, eller hon ha rätt så bra liksom, uppfattning om vad som gäller. Går inte att veta exakt. Men när vi fyller på då. Vi vill inte fylla på med fucking mozzarella sticks och liksom jordnötssmör och en massa fett. För att om vi fyller på med det kommer det kaloriöverskottet inte att lagras som glykogen i musklerna. Utan det kommer lagras som fett i röven. För musklerna behöver kolhydrater. Det är kolhydrater vi kan äta mer av. Och där tyvärr så tror jag förstörde mångas bubbla. För att många tänkte, jag kan fylla på och det är liksom bara en bra sak. Men tyvärr mannen så är det inte mozzarella stick som gäller. That's not how it works. Utan det är kolhydrater som gäller. Och nu finns det ju individuell variation. Men vi säger att det man fyller på med ska vara kolhydrater. Sen ifall man har fett i kosten redan från början. Ja men då kan man säga, ja men okej, person får i sig lite fett också och så vidare. Om man är som mig så håller man fettet så freaking lågt det bara går. Och ja, det suger för liksom hungern och smaklökarna och allt det där. Men vi snackar faktiskt trots allt om att optimera en diet och att optimera liksom kosten. Och inte bara om vad vi är sugna på och vad vi känner för, utan det handlar faktiskt om att optimera här. Så. Så här. Om vi säger att den här personen kan äta 3000 kalorier utan att gå upp i vikt. Och så säger vi då att ja, men vi gissar att den här personen har tappat 250 gram. Ursäkta det lite. Ni får ursäkta mig, jag är faktiskt trots allt på diet och har lite, så här, lite trög i huvudet. Vi säger att den här personen har tappat 250 gram glykogen i musklerna. De har liksom depletat 250 gram glykogen. Det innebär att vi kan lägga detta ovanpå baseline. Så om vi säger 250 gram kolhydrater, det är 250 gånger 4, det är 1000 kalorier. Som vi kan bara öka ovanpå utan att gå upp någonting i fett. Vi kommer gå upp i vikt. För det här kommer gå in i musklerna och det kommer binda fast vatten. Det kommer binda fast mellan 4 och 5 gånger så mycket vatten liksom, som själva kolhydraten väger i sig. Så vi kommer gå upp i vikt, men det kommer vara bra vikt in i musklerna. Sen så självklart finns det en risk att vi kommer spilla lite grann. Det kommer bli lite vattnigt utanför. Lite så här, ja men vatten hamnar utanför musklerna. Det finns en risk. Idén är att man vill hitta hur mycket man kan fylla på utan att spilla över egentligen. Och det bör man göra med tiden. Alltså att det finns ingen lätt lösning i att veta exakt hur mycket man gör från början. Utan för varje gång man fyller på så får man se vad resultatet blir och sen uppskatta. Var det här för mycket? Eller kan jag komma undan med mer? Och idén är då att om man kan komma undan med att fylla på med mer kolhydrater, då ska vi göra det. Så vi kommer liksom att varje gång man fyller på så pushar man upp lite grann. Och ser om man kan fylla på med mer. För vi vill fylla på med så mycket som möjligt. En förutsättning för den här alltså påfyllningen är att man faktiskt är platt. Alltså om du inte har tömt ut någon glykogen i musklerna, om du fortfarande är rund och fyllig, så kommer du bara spilla över. För att de här kolhydraterna behövs inte i musklerna. Musklerna har liksom ingen plats över till dem. Så i mitt fall nu så har jag dietat på 2700 kalorier. Och 200 gram av det är från protein och resten är från kolhydrater och fettet är så lågt det bara går. 2700 kalorier. Det är ungefär 350 gram kolhydrater. Jag misstänker att min ämnesomsättning egentligen håller mig på 3300, 3400, kanske till och med 3500. Jag är lite feg för att... Jag stänger av den här så länge. Jag är lite feg för att jag vill inte råka spilla över så här tidigt. Alltså jag vill inte råka ta baksteg och jag måste komma i form.
Så jag utgår ifrån att min baseline ämnesomsättning bara täcker de här 2700 kalorierna. Så redan där är jag liksom lite safe. Och därefter så uppskattar jag att jag har tömt mig på 400 gram glykogen. Och det är 400 gram kolhydrater. Så det jag sitter på nu, det är 350 gram kolhydrater, baseline, det är min vanliga diet. Och sen lägger jag på 400 gram kolhydrater på det. Och det sätter mig ungefär på 3800 kalorier, vilket är mer än vad jag bränner. Men, och det kommer att lagras, men det kommer lagras som glykogen i musklerna. Det är planen. I övrigt, för att få det här att funka så bra som möjligt, först och främst, jag sa det innan, men det här med fett. Har man fett i dieten som vanligt, om man är en vanlig nätti som dietar, då bör man inte ändra det. Man kan liksom hålla det stabilt, och det man fyller på med, det är kolhydrater. Det finns individuella faktorer, så jag försöker ge en generell guideline overall liksom. Om man är som mig och man håller fettet så lågt som möjligt i vanliga fall, ska man försöka verkligen att behålla det så lågt som möjligt. Och att inte äta kolhydrater där fett kommer med på köpet. Alltså det innebär att vissa kolhydrater får mer fett än andra, och vi vill hålla det så lågt som möjligt. När det kommer till protein. Det man kan göra, det många gör, är att man sänker proteinet lite grann på de här dagarna. För att kolhydrater är protein sparing, brukar man säga. Basically, en del av det proteinet man äter kommer att användas som energi. Alltså kroppen kommer inte att lagra det som muskler, för att om vi hade lagrat allt protein som muskler så hade vi alla varit svullna som fucking fan just nu. Det är inte så det funkar. En del av de här proteinerna som vi äter kommer att användas som energi. Och idén är då att om vi äter mer kolhydrater så kommer kroppen föredra att använda kolhydraterna som energi. Vilket innebär att vi inte behöver lika mycket protein. För att mindre protein kommer gå till spillo som energi. Det är basic liksom vart det befinner sig där på proteinet. Jag kommer hålla samma proteinintag idag. Och sen så får jag se därefter hur jag gör det nästa gång. Så att det här är liksom lite grann av en test för mig. Jag gissar lite grann. För jag vet inte om jag har tömt på 400 gram glykogen eller inte. Och dessutom så bränner jag förmodligen, alltså du vet, siffrorna är lite så här. Jag låtsas inte som att jag vet exakta siffror när jag inte vet exakta siffror. Utan jag gör min bästa guesstimation och sen så ser jag resultatet från det och sen så anpassar jag det därifrån. Ursäkta mig, den här första kolhydratsmåltiden, frukosten, är lite större. Eftersom att det är påfyllning idag. Fuck yes. Har jag täckt det grundläggande? Alltså jag vill bara trycka på här att om man är lite mer utav en nybörjare, och nybörjare för mig nu börjar vara typ så här 3 år i gymmet och mindre, även fast jag inser att de flesta tycker att det är en intermediate, men om man inte har jättemycket muskler så lagrar man inte jättemycket glykogen i dem. Det innebär att du kommer förmodligen inte kunna smälla på du kommer förmodligen inte kunna fylla på med 400 gram glykogen, alltså 1600 kalorier från kolhydrater. Jag är ingen jättestor kille, så att jag menar de stora killarna, de fyller på med betydligt mycket mer. Och sen dessutom att man måste vara platt. Du kan inte fylla på om du inte är platt. Om du inte är platt, då kommer det kommer liksom bara spilla över. Och sen så fyller man på från fett. Alltså det fettet du äter över kommer kroppen lagra som fett på röven och inte som kolhydrater i musklerna. Så det allt det här, jag förstår att det här gör en påfyllning betydligt mycket tråkigare. Nej, men ni sa att fuck, jag kommer bara sitta där med mer ris. Basically, vad är vad det innebär. Men någonstans så handlar det faktiskt om kroppsbyggning och att optimera. Och att göra så bra som möjligt med sina resultat. Och ifall man är, ser att man inte har kommit jättelångt än, man är inte helt optimerad. Så kan det vara värt att bara ta en vanlig cheat meal med hamburgare och så vidare. För att man är bara människa, eller hur? Medan när man blir mer och mer seriös bodybuilder, gissa vad? Du får inte längre vara lika mycket människa. Nej, men på riktigt. Om du kan programmera dig själv som en fucking robot, så kommer du få bättre resultat. Men du är också en människa, och ifall du behöver en mental relief och du behöver en hamburgare, då behöver du en hamburgare. Liksom, basically så är det så. Om jag har pratat lite grann nu, siffror och så vidare, och du inte riktigt känner att du hänger med, så är det absolut ingen fara. Det här är egentligen bara lite så här overall, för att det kan vara intressant. Och jag kan säga så här att jag hade nog legat 3 år längre fram i min utveckling ifall jag hade skaffat en bra coach från början och lärt mig och gjort precis som den coachen sa. Men jag gjorde det inte.
Och det är så jävla dumt. För jag kollar, ni vet hur många jag träffar som jag pratar med. Som jag vet om att jag hade kunnat göra så att du får resultat dubbelt så fucking snabbt. Jag vet det. Och så säger vi att den här personen är på, hur rent hypotetisk den här personen är på den mörka sidan. Och de lägger hellre pengar på fucking Primo än på att skaffa en coach. Vad håller du på med? Mannen, vad fucking håller du på med? Om du vill få snabba resultat så kommer du inte... Mannen, byt ut Nocco. Nocco kostar 20 kronor om dagen. 20 gånger 30, det är 600 spänn i månaden. Det är då fan... I alla fall en tredjedel, om inte halva kostnaden för en hyfsad coach. Mannen! Skaffa en fucking coach! Alright, that's it. Nu ska jag gå och reda ut den här skiten. Så ses vi snart. Inte för att skryta. Nice. Det var fan på tiden alltså. Jag har nog fan den bästa frisören i Lund måste jag säga. För att vanligtvis när jag går till frisörer som det har varit förut. Så är de jävligt noggranna första gången. Men andra gången man går dit så är de inte alls lika noggranna. Och tredje gången så är det ännu värre. Men Haidar som jag går till nu i Lund har varit lika noggrann varje jävla gång. Han kollar faktiskt på vad han gör. Du vet, jag lovar de flesta frisörer. De bara, okej, blond kille, han ska ha fade. Och så kör de, eller hur? Så många frisörer, jag har erfarenhet från många olika. Och det har alltid varit samma sak. De är jävligt noggranna första gången. Andra gången lite mindre noggranna. Tredje gången betydligt mycket sämre. Men nu har jag hittat någon som jag faktiskt tycker gör ett bra jobb varje gång. Och det är jäkligt skönt alltså. Och by the way, jag ser era kommentarer. Så att jag vet om att jag skulle ha klippt mig för länge sedan. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har varit på semester. Jag har varit uppe i Norrland. Och när man har en bra frisör. Då är man inte jättetaggad på att gå till någon annan som man inte vet om det kommer bli bra eller inte. Men nu är det i alla fall gjort. Och idag på gymmet så är det ben. Och jag ska testa en liten ny strategi idag faktiskt. Så idén är att jag ser att det finns fördelar med de tunga lyften. Om man säger så. Alltså den här tunga progressive overload mindset lyftet. När man tar ett set, alltså låg volym, kanske ett set till failure hela vägen. Och man bara slaktar. Men jag ser också att det finns fördelar med... Många kallar det för volymträning. Jag skulle säga att det är träning med mer arbete. Och jag ska inte bli alltför nördig och teknisk varför jag gillar termen arbete bättre. Men basically vad det innebär är att medeltung vikt, många reps, många set. Och en stor anledning varför jag gillar den träningen och varför jag tror på den är för att man roterar mycket kalorier genom musklerna. Alltså att muskeln omsätter mycket kalorier. Du bränner mycket glykogen och sen så fyller du på mycket glykogen. Och du vill ha rotation så att... Jag ser ju att bygga muskler, den har jag säkert haft förut, men jag ska utveckla den. Att bygga muskler är som att bygga ett hus. Eller som att bygga en stad, säger vi. Där proteinet är byggstenarna, man står bara på plats. Och sen så hormonerna, alltså testosteronet till exempel. Det är byggarbetarna som stoppar tegelstenarna på plats och så vidare. Och kalorier, och i vårt fall kolhydrater i huvudsak. Det är pengar som vi betalar byggarbetarna med för att bygga. Och om man vill att ett samhälle ska växa, om man vill att en stad ska växa, så vill vi att det ska gå in mycket pengar i samhället, in med mycket pengar i staden. Och vi vill att pengarna ska användas. Alltså att liksom, ja men arbetarna ska använda pengarna för att bygga muskler, bygga bostäder och så vidare. Så, och det här är lite mer bro science. Det jag sa innan med, nu vet jag när jag snackade hur man fyller på och så vidare, man äter mer kalorier. Det går inte att fucking argumentera med det med glykogenet och det. Det är bara så det är, eller hur? Det här jag snackar om nu, det är mer bro science i hur jag ser på det. Så det vill bara separera de två tydligt så att inte någon lyssnar på det första jag sa i videon. Med det här med hur man fyller på kalorier och så vidare. Och sen så lyssnar man på detta och tänker att den här killen är bara full av bro science. Och det här han sa med påfyllningar gäller inte. Utan om man säger så här, det där med påfyllningar, hur man fyller på med kalorier och glykogen och så vidare. Det är hårda siffror, det är liksom termodynamik, det är bara så det funkar. Däremot det här med att snacka om träning nu. Med att jag tror på att rotera mycket kalorier genom musklerna. Att jag tror att man vill fylla på musklerna och tömma musklerna hela tiden.
Det är mer bro science. Det är min bro science liksom, som jag tror på. Och jag tror på den stenhårt. Men jag förstår samtidigt ifall någon annan individ tror på den, det är fine. Liksom. Jag bara säger vad jag tror på. Men det jag insett på mina bendagar är att efter att jag har kört det tunga. Alltså om jag kör ett tungt sätt knäböj, säger vi, till failure. Så är jag helt jävla förstörd efteråt. Alltså jag har liksom inte, jag har inte kvar tillräckligt mycket av mitt batteri, min energi. För att göra produktivt arbete därefteråt. Alltså jag kan liksom inte gå in och göra 10 set till quads. Efter att jag har pangat mig själv i en knäböj. Och det är liksom, det jag ska testa nu idag. Och detta är första gången jag testar det, men jag tror på detta nu. Det är att hålla låg volym nu på detta träningspasset. Smälla av bomben som Dorian Yates sa. Alltså det är att köra ett set hela jävla vägen. Jag tror jag kommer köra 2 set för quads. Och jag tror jag kommer köra 2 set för hamstrings. Och kanske 3 set för vader. Att jag gör det arbetet, jag får det gjort. Men att senare på kvällen, när jag har gjort det här, jag har gjort stimuleringen, om man säger så. Jag har gjort den här stimuleringen, jag ska inte bli mer teknisk och så vidare. Jag kommer inte ens ihåg alla tekniska termer. Men det bygger på mekanisk spänning och så vidare, i alla fall. När jag har gjort det, senare på kvällen, ska jag gå tillbaka till gymmet. Och bara rotera massa kalorier innan. Alltså köra bensparkar och hamstring curls och lite vader. Och bara få in ett par set, bara för att rotera blod genom området. Och jag vet inte hur många set det kommer bli, för det är en sån jag går mycket på känsla, så att jag kan känna om det jag gör känns produktivt eller ifall det inte känns produktivt. Och jag tror att det är en sån sak som många kan relatera till. Du vet, om man går in och kör ett träningspass, så når man en punkt där man inser bara, vad fan håller jag på med, det här är inte ens produktivt. Jag bara lyfter mig, jag känner ingenting i muskeln, vikten är så lätta, jag får inte ut någonting av det, och så är man klar. Och jag tror att man kan liksom lära känna vart är det produktivt och vart är det inte produktivt det man gör i gymmet. Och därför så vet jag inte hur mycket volym jag kommer köra senare. Men idén är att jag kommer göra det jobbiga, tunga arbetet nu i gymmet. Och sen senare idag så kommer jag gå tillbaka efter jag slutat jobbet vid 7:30. Så kommer jag gå tillbaka till gymmet och rotera blod med bensparkar, leg curls och någon typ av vadövning. Jag misstänker att det kanske kommer bli 6 set bensparkar och 6 set vader och 6 set hamstrings curls. Det är någonstans svårt att veta. Men i alla fall en sak åt gången. Och nu är det fokus på det tunga arbetet. Planen så som jag ser det, strategin. Det är först vader. För jag kan inte göra vader på slutet. Jag är liksom för pangad för vader. Så först vader. Sen leg curls. Standard, eller hur? Och sen sist så tror jag att jag delar upp det. För jag vill egentligen köra ett tungt jävla set och sen ett droppset. Men jag tror inte att jag kan köra droppset i Smith-maskinen eller i de flesta övningarna. För jag tror inte det kommer finnas någon där som kan hjälpa mig att dra plattor. Och jag vill inte gå ut ur Smith-maskinen, lasta av plattor och sen gå in i den igen. Utan jag vill hålla mer utav ett stadigt flow, so to speak. Så jag vill liksom inte ha för lång paus mellan droppen. Och därför så tror jag att jag kommer gå över till en benpress för den övningen. Så att det blir ett set Smith-maskin knäböj. Och sen ett set i en benpress. Där man kan liksom, vad heter det? Det är inte plate loaded utan det är en sån pin. Pin loaded kanske, jag vet inte. Magasinladdat. I alla fall. Tanken är att jag tror att jag kommer gå över till den då. Och mata ut ett droppset där. Så den totala volymen jag siktar på är 4 set vader. Kanske 3 där någonstans. 2 set hamstring curls. Och ett set tung Smith-maskin knäböj och ett droppset i benpressen. Det är planen för detta benpasset. Och som jag sa innan, senare ikväll så ska jag gå in till gymmet igen och rotera blod genom hela området. Och that's it. Och just det, jag ska inte glömma denna. För jag vill inte gå hypo. Det är höga kolhydrater idag. Och en intrashake här. Jag har aminosyror, jag tror det blir 14 gram där någonstans. Det är inte jättenoggrant för min del. 14 gram räcker gott och väl. Och sen så har jag lite kolhydrater. Jag har 20 gram kolhydrater ungefär. Eller 19 faktiskt om jag ska vara exakt. För att malto är inte 100%, utan det är typ så här 95 eller något sånt. 20 gram. 19 gram kolhydrater här i. Och jag kan inte ha mer. Och det ska faktiskt bli spännande att se ifall detta funkar. Men idén är att om man har en kolhydrat som denna. Som inte är typ Cycle Dextrin, eller jag tror Vitargo också är en sån bra variant. Det finns olika varianter. Viss molekylen, kolhydratmolekylen, vissa molekyler väger mer än andra.
Och om den väger mindre än vatten så kommer den flyta i magen. Och då kommer den rinna en massa vatten in i magen och man blir bloated och man kommer bli illamående. Men om det är en bra kolhydrat, då kommer den sjunka ner och den kommer inte suga in en massa vatten i magen. Och då kan man säga, ja men och, om det finns bra och det finns dåliga, varför köper du inte bara fucking bra kolhydrater då, Benjo? Jävla pajas, eller hur? Det är så här, jag prioriterar inte pengarna. Det är så jävla simpelt alltså. Jag prioriterar inte pengarna, utan jag kör lite kolhydrater, så mycket som jag tror att jag kan hantera. Inte. Men jag tror inte det behövs särskilt mycket. Jag tror att lite grann, man kommer långt på lite grann. Så 20 gram här, detta blir pre/intra. Och de här aminosyrorna smakar så jävla gott. De är från MM Sport by the way, och jag är icke sponsrad, men jag gillar majoriteten av deras produkter som jag har använt. Har jag någonting mer innan passet? Nej, jag tror inte det. Det syns inne. Jag tror bara jag kommer filma ett set vader, även fast jag kör fyra. Och jag tror bara jag kommer filma ett set hamstrings fastän jag kör två. Jag kommer filma definitivt både det tunga setet i smiffen och droppsetet. Nej, vi syns inne på gymmet. All right. Maxat magasin. Set nummer ett. Let's go. Vi ser hur många reps man måste göra med den här jäveln. Den är inte jättetung, fastän magasinet är maxat så är den inte jättetung. Sju, åtta, nio, tio, mot 30, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton. Det är alltså nya fibrer i waden. Nu tappar jag räkningen. Arton, nitton, tjugo, tjugoen, tjugotvå, tjugotre, tjugofyra. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Fuck it, en till. Freaking perfekt. Tappar räkningen, så jag vet inte hur många det blev, men det där kändes fan bra. Tre till likadana sätt för mig nu. Okej, så lite tyngre vikt än vad jag brukar köra på denna. Tänker att jag testar. Testar höja lite tyngre. Men jag tänker på att jag ändå ska köra mer volym senare ikväll för hamstringsen. Så testar jag att ta det här lite mer åt det tyngre hållet. Istället för något happy medium. Normalt sett kör jag en happy medium liksom. Att jag brukar landa på kanske 10-12 reps med lagom tunga vikter. Nu ökar jag vikten och så ser jag. Jag vet inte hur många reps det kommer bli. Idén är att så länge det är kvalitet då räknas det. Jag hoppas väl på en 8 reps kanske. 5 kanske mer realistisk, jag vet inte, olika maskiner blir liksom olika tunga när man kör tyngre vikt, så vi får se. Första sättet på den i alla fall. Okej, nu snackar vi. Okej, jag har inte hela reps längre, men jag kör några till. That's it. Okej. Good shit. Jag sänker vikten. Den här var på 70. Hela skiten är 80 totalt. Jag hade den på 70. Vi sänker den till 55. Och kör ett set till här på denna. Satan, mina vader. Okej. Okay. I'm fine. Set nummer två. På denna då. Körde ju fyra set på vader också. vilket jag upptäckte sen när jag skulle ut i denna. Hur vaderna bara krampade ihop. Ja, i alla fall. Jag tänker mig kanske 15 reps nu. Vi får se. Så många reps som möjligt såklart. Men uppskattningsvis menar jag. Nej, quit jappen. Åtta, nio, tio, elva,
Oh, nu måste jag vara försiktig. Det är dags. Det är fucking dags. För knäböj, let's go. Okej, så det är 120 kilo på nu. Om stången väger 20. Vi utgår från det. 10 hela vägen. Droppset, en åker av åt gången. Tanken är att du ska ha 10 reps på varje steg. Och kör det så flytande som möjligt. Jag kommer förmodligen inte fastna i botten. Tanken är att den ska fastna i botten. Så tanken är att du ska inte behöva tänka på att rädda mig. Utan du ska egentligen nästan bara kunna fokusera på att lassa av. Det ska man säga. Jag önskar kunna sälja sig fram emot detta. Men det känns mest jobbigt. Det gör ont. Det är den klämsta stången. Ja, men vi kör. Vi kör. 10 på varje. Och du får prata. Let's go. Let's fucking go. Motherfucker. Okej. Okej. No prisoners, nu kör vi. 1, 2, 3. Fuck. Fuck. Mannen. Fuck. Ah. Var med mig på den. Ja, det kan jag droppa. Ja, det är det. Ja, det var godkänt, eller? Ja. Åh, fuck. Åh. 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 Jag kan ställa undan det. Han sparkar på mig. Åh, oh, fuck. Oh. Gilla, kommentera, bla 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 bla.